Tjena Max Nyman och välkomna till ett nytt avsnitt av Marvel It Up där vi försöker slå alla mina vänners världsrekord. Och just nu är vi på banan Superjump. Vi har lyckats klå rekordet på alla de tidigare banorna nu. Som tur är, men det känns som att vi har börjat nudda ett hiccup här nu. För att om vi kollar scoresen här så kan vi se att Martin Bund ligger på 3,9. Och han kör ett jäkla double jump. Vi kan kolla på den replayen lite snabbt. Så han rullar bara lite lugnt och sansat och sen kör dubbelhopp på den där och kommer upp perfekt. Och det där dubbelhoppet på den här, det är att han studsar, eller han hoppar och landar på kanten av den där plattformen. Vänta, jag kan pausa här. Så precis på den kanten. Han hoppar och landar precis på den kanten. Och det är riktigt jävla svårt att lyckas med. Så nu ska vi lyckas med det. Vi har lyckats med två stycken på bara, vi bara råkat göra, lyckats klå dem liksom. Så vad stoppar oss från att råka klå dem på den här med? Så är det händer om man inte lyckas träffa en kant. Jag tror fortfarande vi kan köra på den här kanten på det sättet. Vi måste verkligen ha en sån buggstuts på något sätt. Åh, vi lyckades nästan få det bra. Okej. Det där tror jag är the way to go. Vi måste bara få en fin studs på den kanten. Det är det enda vi väntar på. Så fort vi får en högre studs där, då kommer jag skjuta iväg med. Snart kommer den. Jag känner mig på med att den kommer snart. Jag tror det är så han har gjort. Bara hoppat normalt och så har den bara liksom lyckats komma en sån studs. Jag tror att, vänta, jag måste forska lite. Om jag håller i, exakt, då hoppar den här tiden. Så jag kan hålla i av att hoppa på den här, åka mot den och bara hålla i liksom. Och ifall den nuddar kanten så kommer den studsa. Jag vill bara vara säker på det. För det är så jag försöker studsa bara nu. Jag tror jag är för tidig hela tiden. Där, alltså det kändes som att det var bra alltså. Känns som att den är så nära kanten. Nu! Varför klickade? Jag var inte alls beredd. Jag fick ju en. Vad inte beredd jag var. Okej, det känns inte som att det är för svårt att göra faktiskt. Nu har vi redan fått den. Så. Där fick vi en och så har vi inte ens power up. Skojar mig. Nej fan, jag glömde av mina knappar. Fan. Jag måste klicka med andra. Jag klickar faktiskt inte fram hela tiden där. För att jag också. Men det verkar vara ganska lätt att få. Så det borde ändå inom kort eller vad. Frågan är om vi ska kanske till och med försöka bara få den på ett längre ställe. För att vi kanske behöver mer fart. För just nu har vi väldigt lite fart. Så även om vi kommer upp där så måste vi ha en så jävla tur om vi ska nå hela vägen. Men jag vill verkligen försöka bara för att det kommer definitivt dra oss till topplistan då. Och det är det som hade varit gutt. Annars måste jag tävla med Mattemums tid. Och det kommer vara det svåraste. För han fått en riktigt jävla bra tid då.
Come on! Jag tror att det kan vara för lite speed alltså. Det kändes som en bra men. Undrar om det tar så mycket mer tid att göra sådär. Vi testar att dra lite längre ifrån. Och så drar vi den speeden så. Jag tror det är bättre faktiskt. Vi drar den här studsen längre ifrån. Och så försöker vi få världens studs på den. Och så fort vi får den så borde vi klara det. Oh, där har vi det. Fast vi klarade. Det var för att han fick en så jävla perfekt studs som gjorde. Oh, crap. Vi måste få den andra. Vi måste lyckas med den när vi försöker studsa med den här kanten. Vi måste verkligen få den. Annars är det kört. Fan. Jag var inte beredd på den igen. Fan. Där kändes det som att den skulle. Det här hade varit fint. Och jag måste också lyckas med bättre sån här tillbaka studs här. Så vi. Kom on. Oh! Nej, vi är för långsamma. Så att åka runt där, det är snabbare alltså. Att bara glida runt med tussingarna liksom, det är snabbare att bara göra så här. Jag klarade jag mig själv nu eller? Nej, det gjorde jag inte. Så det var inte. Hur fick jag nog så jävla bra? Här måste få. Ja, vi kör en vettig sväng. Okej. Jag tror inte det är snabbare. Eller? Inte än att studsa här. Det är definitivt inte snabbare än det. Den här har varit softare nu. Superjump. Vi måste få ett sämre hopp. Är typ det som är grejen. Vi flyger för högt nu. Om vi hoppar samtidigt som vi flyger upp, får vi en boost då? Om jag liksom. Det är det han gjorde! Okej. Okay. Obviously! Hur lätt som helst! Hur lätt som helst! Nu kör vi! Let's go! Alltså. Oh! Okej, vi kan nog rulla lite innan. Åh, oh, crap. Det blev en fel timing. Där va. 4, 6, 6, 7. Fortfarande bättre än vad. Inte fortfarande bättre än någon. Där då. 4.44. Okej, vi kom inte bättre än någon fortfarande. Okej, vi testar bara rulla. Det är han. Jag vet inte om det hade varit bättre. Så ska rulla åt här. Fyra, tre, fem, fem. Det är ju nära, men det är inte tillräckligt.
Jag måste komma på en ny strategi. En sån här jag vill att göra. Men jag tror det tar för lång tid. Ska vi bara försöka få en riktigt saftig sväng där? Bara försöka svänga så fort vi kan där. Den då? 4058. Okej. Okej, det är the way to go. Vi måste bara få en riktigt saftig sväng på den. Okej, den där hade nog nästan tagit den ifall det var det. Det är svårt att köra åt det hållet medan man ska klicka på att köra igång den här grejen. Nej. Ska vi inte köra snabbt då? Vi kör snabbt till den. Svänger snabbt och sen bara... Det kanske är the way to go att köra väldigt mot den bara. Åh, 4017. Okej, så ska vi definitivt göra. Mot den. Och så försöka bara klamra vägen till den. Försöka ta med den liksom. Det känns fortfarande som en sån här teknik har någonting i sig. Alltså. Den är långsammare än den. Okej, om vi testar det så här. Den på kanten här. Det är kanske har någonting i sig. Om man landar fint. Landar jävligt fint. Åh, det kändes som att det var bra. Men nej, jag tror the way to go är bokstaven bara en fin sån. Bara en fin sån är som kan lösa det liksom. Jag har gjort bättre än sådär. Jag borde bokstaven göra en sån liten ändring för att kunna klara. Okej, jag tror jag har den. Nej, okej, det var inte the way to go. Så där typ. Det är så nära. Come on. Oh. Ja. Yeah! Oh, där har vi den. Riktigt saftig. Okej. Okay. Nu kan vi köra nästa bana. Full speed ahead. Okej. Okay. Då ska vi först bara köra banan normalt. Se vad som händer. Super speed.
Jävla vilken speed. Vad är det här då? Wow. Okej. Okay. Det var inte bra. Jävlar vilken jävla speed alltså. Holy crap. Den här tror jag kan vara kul och försöka hitta någonting. Vad är det här? If you fall off, you will start at the checkpoint. Oh, så checkpoint på en sån här kort bana. Okej, 37. Vad har de score? 6 sekunder. 7 sekunder typ. Så obviously har de hittat någonting. Jag gissar på att det är den stenen här. För den såg jag när jag åkte ut. Typ att man ska studsa på något jävla vänster. Jag ska fan komma upp till målet för mig. Typ måste vi. Okej, det där var inte bra. Jag tänkte att han kanske tog hopp på den här kanten. Kan man få en sån jävla speed att det går liksom så här hela vägen dit? Nej, ingen chans. Okej, vi måste ta inspektera. Vi hoppar hit bort den här stenen här. Vart på den måste vi studsa i så fall? Där är den. Vi måste typ rakt upp och det går att gömma den. För att det finns ingenting annat vi kan studsa på. Det verkar som att de här meteoriterna, de går inte heller liksom att studsa på överhuvudtaget. Så det måste ha att göra med den här stenen. Någonstans på den här stenen. Så jag antar att vi får bara testa den. Ting händer ju riktigt bra så jag vill att det ska vara. Väldigt nyfiken på hur de lyckas med detta. Det finns ju ingen chans för att vi... Okej, jag måste ta koll här. Jag är helt målslagen. Båda ligger ju på 6. Eller ligger på 7. Nu tar den, skjuter iväg den. Hoppar bara precis på den kanten. Så jävla snyggt då. Jävla snyggt. Okej, okay, så det är bara precis på kanten. Man måste bara ha tur helt enkelt, antar jag. Eller sikta jävla bra. Den kom precis på kanten här. Hoppar han i sista där? Jag kollar inte. Oh, jävlar. Ja, här då. Hur fan? Det måste vara något sätt man ska hoppa på.
Eller har båda haft så jävla tur? Eller var det andra gapet där han hoppade på? Vilken var det han studsade på? Det var där va? Ja, han studsade bara på den här. Jag tror inte han studsade på den här där inne. Den inre som... Nej. Ja. Måste se det igen. Kolla glutens version så. Oj, whoops, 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 whoops. Okej, okay, whoops. Så. Go. Jag har stött på den kanten. Okej, okay, vänta, vi ser hur han beter sig innan. Kan han stött precis där? Så han hoppar, tar den, boostar, sen går han rakt en stund innan han... Okej, okay, så han siktar liksom in sig på det sättet. Så först bara boosta. Och sen här tar det lugnt tills man kommer dit liksom. Okej, okay, okej. Okay. Nu känns det att jag kommer någonstans här. Måste få fram tur, tror jag. Måste nog ha tur fortfarande. Men, här är avsnittet slut. Så tack så mycket för att ni kollat. Glöm inte tumme upp och prenumerera om ni vill se mer oklippt material här på extra kanalen. Så hörs vi nästa. Ha det så bra. Och hej då.